Jag har Charles. Ja, jag har 17. Se till att allting är laddat. Ja. Vi ska... Nej, vi var lite långsamma och få ner honom igen där, för han hade ju bett flyga. Yes. Oj. Han... Nej. Han står och dansar lite. Sorben är till vänster om dörren här uppifrån. Ja, tillbaka. Ut. Ut. Till vänster. Ja. Ja, var till vänster om dörren. Tack. Häxa! Komma. Jag tar svärdet, var beredda. Skjut. Hoppa undan nu. Bra. Var beredda. Skjut. Skjut. Sorry. Bara nuka ninjo. Kör. Skjut i ögonen. Yes! Så jävla snyggt! Yes! Oj! Oh, fang har vi gjort det där! Fang har vi gjort det där! Jag med! Snyggt boys! Let's go, fy fan vad bra gjort! Fy fan! Riktigt bra. Vad fick jag för någonting? En word of code där det. Yes! Just det, vi tog den! Oh my fucking god! Vad är det för, vad var det för burn? Arctic Arc burn på min. Nice! Oh, jag fick en machine gun också. Song of your youths. Jag fick två stycken sådana. Max stats på Ghost och Oversoul Edict Adept. Nej, Oversoul Edict är nice. Jag är helt skakig, jag är helt jävla skakig. Och här med, alltså. Emblem, på med emblem så är det klart. Ja, ja, det är det tower. På direkt. Walk in the tower. Ja, nu vet du vad ni ska göra, Martin. Exakt. Ja. Fan, jag är helt jävla maxat handcannon alltså. Ja, ta ner oss. Ja, det är jag. Fan vad bra spelat, boys. Vi måste ta en bild. Ja, vi måste ta en bild här ju, fan. Boys, ni glömmer det viktigaste. Vi sätter oss ner här då, va? Ja, framför bubblan. Vänta lite här. Nu måste jag fixa. Hoppa ner igen. Kom igen. Ja. Undrar om du inte är död dock. Ja, han kommer spåna in som död. Det där var på det fucking berömda alltså. Ja, men det var bra för att vi bara fortsatte köra på honom istället för resten. Det är bara vad du svärdar på. Men kan man få challenge två gånger egentligen? Nej, det kan du nog inte. Nej, det men då har vi tagit en challenge då ju. Age of... Vänta, för fan, jag har två stycken honom inte. Jag med. Jag också. Hur ser det ut på handskarna? Vänta, jag måste sätta på handskar och fötter ska jag sätta på här. Så. Vill du verkligen göra det nu? Ja, det ska jag göra. Min warder ska vara den första som har det. Okej. Jag fick inget gear. Jag fick... Vadå? Vad gör du med dem? Kolla på min warlock nu. Kolla mina axlar. Var är du? Ja, kolla här, King. Okej, sätt dig rätt nu, gör alla fina emot, så tar jag en bild.